Hej och välkomna till en helt ny Värmekanal. Just nu befinner vi oss vid Danderyds sjukhus. En plats som har blivit en hall för ersättningsbussarna här på Roslagsbanan. Och idag ska vi åka till Djursholms Ösby. Så häng med och hoppas att vi får avgång så snart som möjligt. Men det är väldigt många som ska åka med och folk som springer och det är väldigt dåligt skyltat. Jag frågade henne med. Han sa att ni gick till Täby centrum, men här ska ni gå på alla hållplatser till Täby centrum. Ja, det kommer ta en jäkla tid. Men vi ska ju vara till Djursholms Ösby. Kommer bli fler videos. Mer Roslagsbanan och ersättningsbussar. Men vi börjar här. Kanske mot vi måste vänta in alla som har sprungit allt de har från tunnelbanan. Så vi åker nog om någon minut eller något. Vi ser hur många det är vilsna springer ut och hoppar på bussar som de inte vet var de ska. Men nu har vi lite pris och lite saker som händer, så förhoppningsvis så åker vi. Och idag vad jag tror är en västtrafikbuss, inte helt säker. Den här skyltningen fungerar ju obviously inte. Och ni är inte här just nu, men det är väldigt varmt också. För de som ska ut till Åkersberga så skulle man ju åka 628 till Åkersberga. Och nu är vi då igång. Ja. Och nu blev det ju väldigt tyst. Helt plötsligt. Och nu är vi då igång. Och anledningen till allt som varför det är avstängt. Ja, jag har kommit på att det är på grund av underhållningsarbete. Men jag gissar på att det är bara anpassningen för de nya tågen. Och om ni ser många gula tröjor, det är på grund av att det är ju match idag. Jag tror det är Sveriges damlag mot Brasiliens damlag. Det skulle bli kul att se. Där är en underhållning. Men de ska få cred för att de inte valde Stockholms östra, för att det skulle bli helt kaos. Men den här bussen borde inte åka på E4. Men jag tänker också att de ska till Mörby. Jag antar att de får ta en annan buss. Nu åker vi till Djursholms Ösby och det är många bussar framför oss. Två där, en bussvindan ska ut på motorvägen mot Åkersberga. Det är inte jättelång resa, SL-appen säger att det ska ta 8 minuter. Tror jag inte att vi kan göra. Vi får se. Minuter väntan. Så ungefär 3 minuter är vi uppe i. Det är cyklister. Och om ni är ska till Djursholms station, Djursholms Ösby, så är det ju smartare att ta ersättningsbussarna nu.
1, de kostar ingenting. 2, det går snabbare. Men snart är vi framme och jag kommer gå längst fram med förhoppningen att kunna få en bild på framsidan av bussen. Vi får se. Jag har precis varit med Robin och i detta nu så fick han ett meddelande där det står och det var för att han skulle hoppa på 607an och det är väldigt svårt. Där är vi 28 dy. Åker vi in här. Videon. Det kommer komma mer videos på Roslagsbanan och Tersatsbussar. Hoppas ni tyckte om den. Ha det så bra. Och hej då.